Lite bulle har ingen dött av mitt i allting. Ja, jag blir lite orange idag. Ja, jag skiter det. Hej mina darlings och välkomna till ännu en video här på min kanal. Idag blir det faktiskt bara en liten snabb min dagliga sminkrutin. Plus jag kommer uppdatera vad som kommer hända på kanalen i framtiden. Alltså nu under de närmsta månaderna liksom. Så det finns inte så mycket mer att köta om här inte. Utan det är bara att börja sminka sig lite. Och sen så kommer vi prata under tiden medan jag gör mig snygg och trevlig, yes indeed. Och när jag sminkar mig till vardags, då sminkar jag mig inte alls väldigt jättefancy på det viset. Jag kör inte full face makeup liksom och sånt. Till skillnad vad Instagram säger så ser jag inte ut så varje dag. Men ofta har jag ändå liksom allting på som man brukar ha liksom med ett full face. Alltså ögonskugga, kontor, highlighter, liksom löspuder, bake. Allt det här, det ingår liksom i min dagliga sminkrutin ändå. Men inte i den utsträckningen som det är typ till fest. Eller om det ska hålla länge liksom och så. Men jag kommer i alla fall visa nu hur jag sminkar mig till vardags. Så det tar inte alls särskilt jättelång tid. Jag börjar alltid med en primer. Åtminstone en fuktkräm i alla fall. Det är inte alltid en primer behövs. Ibland är huden helt flawless och fin. Inte idag, men vissa dagar så är den det. Jag brukar alltid försöka köra det första jag har på huden, alltså primern, parabenfri. Och inte för att jag tror att det är överdrivet giftigt. Visst, det har en viss hälsoskadlig effekt ifall man har otur. Men de parabenerna som vi har i produkterna idag, alltså det är oftast metylparaben och propylparaben. Det är de som räknas som säkra, medan det finns två andra som inte är särskilt säkra som jag inte kommer ihåg namnet på just nu. Men det ska vara säkert att ha parabener i sina produkter. Men jag är överkänslig mot just det konserveringsmedlet, så jag känner mig lite sjuk när jag har parabener direkt så på huden. Så därför tänker jag köra med en fuktkräm idag, för jag känner mig inte alls särskilt jättebra. Och då kommer jag köra den här Aqua Spotless Oil Free Mattifying Daily Moisturizer. Så, nu har vi applicerat hudkrämen och den har gått in i huden känner jag nu. För jag börjar bli sådär, jag är lite tacky nu liksom. Och nu ska vi då gå över till foundation. För att foundation är ju liksom the most important thing, yes indeed. Eller ja, det är det inte, det är hur man applicerar den ju. Men nu kom det en katt här som vill säga hej. Hej hej, säger han. Han bara, vad fan händer? Och som foundation brukar jag ofta använda det som ligger överst i lådan. Idag känner jag att det är en sån här Lidl-dag, så då kommer jag använda Sienz 2 foundations i färgerna Shell och Natural Beige, som jag blandar till den mest perfekta nyansen i hela världshistorien. Men jag brukar i alla fall klicka ut det på en sån här liten sån grej, så att man ska kunna bara doppa sin bootyblender där i, eller med sin borste, vilket man nu vill. Jag brukar använda faktiskt bägge och. Så nu tar vi och blandar det här då. Jag blandar det med en borste, för att jag applicerar alltid med borsten först, för jag ska få ut det överallt ordentligt. Jag brukar bara köra, jag tittar ner i spegeln där, sen så bara duttar jag ut det så här där det behövs. Utan att vara särskilt jättenoga med appliceringen i sig, utan bara så att jag får jämnt med produkt överallt där det ska vara produkt liksom. Och egentligen ska man inte börja i pannan med sin foundation, för att det är där det creasar sig mest, och därför ska man ha mindre produkt där. Men jag gör det ändå, tyvärr. Därför ser det alltid som jag är väldigt bekymrad när jag sminkar, för jag rynkar gärna ögonen liksom. I'm a troubled little boy, yes indeed. Och när man då har slagit ut överallt så tar man sin beauty blender och så bara booty blender man in det här i huden. Spegel på nära håll så du verkligen ser allting. Och så bara airbrushar man det här liksom över hela sitt ansikte. Och med tanke på vad som händer med kanalen som jag också ska prata om idag. Det är både det goda nyheter, och det är, jag ska inte slita med YouTube, jag lovar. Så ni som faktiskt tittar på mig, ni inte blir så här bara, åh nej. Denna veckan kommer fortfarande vara som den brukar liksom. Men nästa vecka så kommer min kanal byta språk till engelska igen. Nu tror jag inte det är så många av er som tittar just nu som har varit med på min kanal från början, och det förväntar jag mig faktiskt inte heller att ni har varit. Men jag börjar min kanal med att spela, för jag visste inte om jag vågade sminka mig on camera liksom, och alltså göra det som jag gör nu med vloggar och
och så här. Men jag visste om att jag ville göra någonting. Och då tänkte jag, och jag spelar mycket. Så tänkte jag, men då gör vi det. Jag börjar med att spela World of Warcraft. För det var någonting jag hade velat göra länge liksom. Det gick väl helt okej faktiskt. Det gick bra att prata engelska. Eller det gick inte bra att prata engelska, för min engelska suger röv. Men till slut kände jag så här, när jag hade spelat ett tag där, och det gick väl så där liksom. Så bara nej, jag orkar liksom inte sitta och inte, alltså, jag orkar inte prata engelska liksom. För jag skämdes så mycket över dialekten jag har när jag pratar engelska. För jag har en sån riktig swinglish accent. Yes indeed. Lite bulle har ingen dött av mitt i allting. Ja, jag blir lite orange idag. Ja, jag skiter i det. Nej, det blir nog faktiskt helt okej. Det jag tycker är så bra med Leaders Foundation, det är för att den faktiskt lägger sig jämnt och fint på huden, fast jag rynkar ögonen så många gånger. Men den är ju inte särskilt fulltäckande, så att det är ju liksom en väldigt light coverage foundation liksom. Och innan vi sätter någonting nu, ska vi ta lite concealer. Och idag tror jag faktiskt att jag kör med den här från Elagur Pro Conceal HD High Definition Concealer. Den kommer jag bara lägga ut på alla ställen där jag vill ha lite extra coverage och lite mer highlight. För den här är lite ljusare, inte jättemycket ljusare, men tillräckligt mycket ljusare för att den ska ljusa upp huden liksom. Och ofta vill jag lägga min concealer där det creasar sig som mest, så det blir som ett extra lager spackel liksom. Men tillbaka till det vi pratade om. Så jag liksom började med att gå över till svenska igen. Och det gjorde jag via mina bloggar faktiskt. Och de körde jag med engelsk subtitle och svensk tal liksom. Och till slut då så blev det liksom för mycket jobb att köra det med engelsk översättning också. Och så då blev det bara svenska till slut. Men där märkte jag också att det blev en viss... Det slitade liksom växa lite. Men jag tror det beror på att jag bytte språk sådär mitt i alltihopa liksom. Och det gjorde väl också att jag förlorade många av mina engelska följare jag hade då. De subscribade till mig från engelska källor liksom. För att jag pratade engelska och för att jag spelade liksom och sånt. För jag har ju spelat även efteråt, och det har ju varit på svenska då, men det gick ju inte, har inte gått så jättebra med dem. Oj vad mycket highlighting det kommer bli idag. Nej, så det är att jag låg här och tänkte här om kvällen, bara fan vad allting känns skit och fan vad allting känns dåligt och varför växer det inte som det ska, vad gör jag för fel? Och jag tror så här, och det här är absolut ingenting emot alla svenska YouTubers. Jag tycker själv att YouTube Sverige är väldigt bra. Vi har bra kreatörer i Sverige. De som vi har ju växt sig väldigt stora och de syns överallt. De får väldigt mycket uppmärksamhet och jag tror att det gör att det är svårt för små YouTubers just i Sverige att faktiskt växa sig stora liksom, för att de som redan är stora i vårt lilla samhälle här i Sverige, de är stora, de ser vi hela tiden liksom. Och det är oftast de då man följer, för att de är stora, då måste de vara bra, därför följer vi dem. De är bra, jag uppskattar Therese Lindgren, jag uppskattar Thomas Ekelius, jag uppskattar liksom alla de här, alltså de som vi har som våra ikoner här i YouTube-Sverige liksom. De förtjänar att vara där de är, det gör de. Men jag tror sen att svenskar i sig är lite rädda för att hitta nya människor att titta på överlag lite sådär. Så därför blir det gärna att man kollar på det som man vet är okej att titta på. Om vi säger att om min thumbnail dyker upp över Therese Lindgrens och ingen vet vem jag är, ingen vågar riktigt tror jag klicka på min thumbnail, för de vet inte vem jag är, vad jag står för. Det är mer säkert att kolla på Therese Lindgren, för att hon vet alla vem det är. Alltså alla vet vem Therese är liksom. Det är helt okej, men jag tror att då så det gör att det blir lite svårare då för sådana som mig och andra små YouTubers just här i Sverige att faktiskt få en lite större publik som man faktiskt vill ha när man gör det här. För man vill ju ha publik, vi är ju attention whores hela högen liksom. Det är helt okej det också att vara det. Nu ska jag ta och sätta skiten här med lite bananpuder. Jag visar inte det, för ni vet nog hur den ser ut vid det här laget. Och det gör jag till vardags bara med en borste, för jag vill inte creasa för mycket, och det gör man ändå, så att det är ju skitsamma egentligen. Men jag tycker om att sätta mig ett transparent puder till att börja med i alla fall, för att hålla allting på plats så att säga. Nej, så därför var jag häromdagen när jag inte mådde bra, så bestämde jag mig så här för att nej, nu jävlar, jag skiter i min engelska accent, att den är så jävla dålig, och jag kommer börja på engelska igen. För jag har ibland ångrat att jag gick över till svenska på ett vis, samtidigt som det har också gjort att jag har fått mer självförtroende, för att jag har ju lättare att uttrycka mig både, alltså på svenska liksom.
lite grann, inte mycket, men lite. Plus att my Swenglish accent is not very nice indeed, but the more I speak it, the more I will sound like a British English person. So just prepare for this dialect every video, oh my god. Det man ska tänka på när man använder bananpuder så här, det är ju att man har det fan överallt och det är inte så jävla nice. Så ha inte på er de kläderna ni ska gå iväg när ni gör det här, för då går allt åt helvete. Nej, så det kommer bli engelska på kanalen härdan efter, och det innebär också då att alla mina gamla videos kommer att efterhand översättas till engelska via subtitles, så att man kan få upp det också. Det kommer ju ta lite tid. Men det jag lovar, det ska inte påverka mitt content så värst mycket, utan det kommer liksom ske efterhand. Men den största ändringen på kanalen är faktiskt att den kommer att övergå till engelska, för jag vill inte sköta en svensk och en engelsk kanal, liksom som jag vet att Moa Mörderess har gjort innan. För att ha flera kanaler bara för att det ska hållas åtskilt, det känns inte riktigt okej. Jag kommer inte orka med den stressen i framtiden, tyvärr. Så det är det som händer på kanalen. Och för att fortsätta den här sminkrutinen nu, så ska vi faktiskt gå över till att göra mina ögonbryn. Tycker om att ha ögonbrynen som guideline när jag gör min ögonskugga sen, för annars så kan det bli jävligt roligt om man har otur. Eller inte att det är roligt, haha roligt, utan att det ser för jävla roligt ut. Man bara, oj då, vad fan har hänt där? Någonting man ska tänka på i alla fall när man använder så här mycket löspuder som jag gör, det är att det kan bli lite crusty även om man inte använder jättemycket. Så det kan man gå in med sin beauty blender liksom och bara press that into your skin. Like that, yes indeed, perfect complexion, oh my god. Och nu ska vi ta och göra mina ögonbryn, and I'm gonna look snatched as fuck. Jag kan inte ens göra det där. Man bara. Och jag kan inte göra ögonbrynen då, så jag går bara in med ett svart ögonskuggspuder, för jag har inga brynprodukter som jag tycker riktigt om. Och då bara fyller vi i där det är lite glest, och så ser vi riktigt arga ut, och sen så bara fyller vi i som fan. Jag väntar liksom fortfarande på att mina ögonbryn ska växa ut lite, så jag kan gå och fixa dem någonstans ordentligt. Fram tills dess har vi stå ut med att det ser ut som att de är skit buskiga och skithåriga. Like that, a one natural brow done. Gör vi likadant på denna sidan. Oj vad mörkt det blev. Oj då. Oj oj oj. Oj oj oj. Vi får ta och borsta igenom dem lite så här. Så. Skulle de bli för mörka så kan man alltid ta sin foundation borst och så bara. Like that, yes. So beautiful I can die. Skriv gärna vad ni tycker där nere, darlings, om idén att gå över till engelska. Det är liksom, jag kommer göra det ändå, va? För det är det jag känner att min kanal behöver, är faktiskt att gå över till engelska igen. Och jag vet om att alla svenskar kan engelska ändå, liksom. Och om ni inte kan det, så är det dags att lära sig nu faktiskt, tyvärr. It's just the harsh reality of things. Det jag gör nu, det är att jag förbereder huden för puderläggningen, vilket innebär att jag masserar in produkten jag redan har lagt på huden med en torr, ren borste jag bara har till det här. Och det är för att du ska... Men jag har lagt så mycket tid på att göra det flawless och fint, så nu ska vi rugga upp ytan igen så att jag kan faktiskt kan lägga lite puderprodukt utan att det ser för jävligt ut. Nu går vi över till contour, och contour är ju lite så här. Man kan vara väldigt brutal med sin contour, man kan vara väldigt naturlig med sin contour, och jag tycker att de har varit lite både och. Så att jag tänker bara ta precis och banka min borste i den här Makeup Revolution Iconic Pro, en Iconic Pro Contour and Lights Kit, för att jag vill ha fram mina naturliga skuggor, och så bankar jag överflödet, för det ska inte alls bli mycket produkt här. I och med att jag har mitt skägg där min kontorlinje är, så kan jag liksom bara kontora. Kontorar jag bara precis underdelen av mitt kindben med samma rena borste som jag gjorde. Ungefär så. Ni ser att det blir ett mycket mindre harsh line där. Och jag kommer göra likadant i min panna och kontoren som jag brukar göra när jag bara ska vara hemma. Så någonting. Skulle man vilja så kan man alltid kontora ner i skägget, och det brukar jag göra när jag ska se extra manlig och fin ut. Men idag orkar jag inte se sådär jättemanlig ut, så därför får det bli omanligt istället. That was the contour, yes indeed. Nu ska vi ta och gå in med ljusa,
puder så jag kan highlighta med dem innan jag använder en riktig highlight liksom. Och de här vita puderna här i, de brukar jag försöka lägga under ögonen så här bara, lite försiktigt. För att precis tona ner det här gula från bananpudret liksom. Och jag använder inte ett helt vitt puder från början eller sånt translucent, för att då blir jag så hemskt blek. I och med jag är lite varm i mig själv i undertonerna, men inte helt jättegult varm, utan mer sådär varm, fast på ett kallt vis. Förstår ni vad jag menar då? Så då, batch. Nu ska vi ta och gå över till ögonskugga. Och då använder jag såklart min Passion of Sweden palett som liknar den från BH Cosmetics och alla de här andra som den här säljs, gör säkert i Kina och så dessutom som allt annat gör. Men den här, jag tycker om den här, jag får fan ha verkligen alla färger som jag tycker om att använda. Och jag brukar faktiskt ha den här som efter kontor, väldigt kalla skuggor, typ som den här. Den brukar jag gå in med precis där jag har lagt min kontor för att den ska bli lite kallare, för annars är det typ en bronzer liksom. Men jag brukar blanda in den lite för att det ska bli rätt. Och jag brukar även göra min näskontor med den här paletten lite grann, bara för att det ska inte se så fruktansvärt hårt ut liksom. Typ så någonting. Det är inte världens mest perfekta näskontor, men ändå. Jag har för mig den här brukar se mycket bättre ut. Inte idag, obviously liksom. Snatch! Bländar vi ut näskontoren bara precis lite grann med en ren borste, eller ren och ren den har. Nu går vi över till mina ögon nu då, och man kan se ut så här med. Jag tycker bara inte om det, för jag ser så hemskt så här platt ut liksom. Precis som har tryckt in huvudet på mig. Men jag vill väldigt gärna lägga till lite skuggor och sånt, och då brukar jag använda de här kalla nyanserna på den sidan här och även några av de här vanliga hudfärgerna, bara för att ge lite liv till ögat. Och bara för det tänker jag ta den här lite varmare färgen där och bygga upp i mitt crease. Like that. Och sen så går jag in med lite mörkare färg, typ den här nere, som jag tror är lite skimrig dessutom, om jag inte plötsligt blev blind. Sen så vill jag gärna ljusa upp mina inre corner, så därför tänker jag ta några av de här ljusa, lite varma färgerna på denna sidan, för att det ska se så jättekallt ut. Och i dagens video tänker jag faktiskt ta den där, blir rätt, den här nere. Och det här är inte så mycket en ögonlook, utan det är mer för att jag ska få tillbaka mina egna skuggor i ögat liksom. Ungefär så här, ungefär. Sen brukar jag också smoka precis underdelen av ögat lite grann bara. Typ så jag ser ut som en tvättbjörn. Och sen så tar vi en ren borste och så bara så, och sen så tar vi resten, eller tar vi lite till och så kör vi det på. Like that, yes. Plötsligt fick jag tillbaka min egen sjuklighet där, jag ser jag nu. Det blir kanske lite mycket, men skitsamma. Ajajaj. Och sen bara för att liva till stämningen lite mitt i allt det här tradiga, så brukar jag köra en blå eller en grön eyeliner. Bara för att lyfta liksom ögat lite, så den här blåa eyelinern, den gör inte särskilt jättemycket tror man, men den hjälper till att öppna ögonen tycker jag. Men vi har faktiskt glömt det allra viktigaste nu, och det är highlighter. Och highlighter, det är ju någonting man alltid måste ha. Det är bara det att jag brukar vara väldigt försiktig med den där highlightern när jag inte ska någonstans. Och bara för att vi ska vara försiktiga idag så tar vi min V7 Prismatic 3D Highlighter, som har de här fyra färgerna. Och bara för att vi kör lite naturligt idag, så kommer jag ta den här som är lite mer, den här som är lite mer rödaktig. On the high points här, like that, yes, not very much glow indeed. Det kommer nog också märka i veckan att jag kommer övergå mer och mer till engelska ju mer veckan går, och det är ju så helt naturligt att det gör det liksom, i och med att kanalens mål är att gå över till engelska liksom, så då borde det ju liksom vara att jag långsamt, sakta men säkert också börjar prata mer engelska, och det gör jag faktiskt utan att tänka på det också. Nu har vi gjort mitt ansikte färdigt, och ni ser att jag ser ut som fan i håret. Det är åtminstone plattat idag, så inte det skulle se ut som jag hade knullat i 20 år innan jag filmade videon liksom. Men bara för att få allting att smälta ihop nu, så kör jag alltid en setting spray, oftast en oil control fixing spray, som denna från Makeup Revolution. Och det kör vi bara som man brukar se alla beauty gurus gör, det bara
damn boy. Och så resting bitch face och så bara dry that shit into the skin. Ooh, so natural I can die. Så ja, det var denna looken mina darlings. Det är så här jag brukar sminka mig till vardags. Och så vet ni lite vad som kommer att hända på kanalen också nu i framtiden. Ifall ni plötsligt bara kommer hit och bara, vad fan pratar han engelska för? Så kommer ni kunna klicka in på denna videon och se varför. Kommentera gärna vad ni tyckte om min naturliga dagliga look. Nu på kameran ser det ut mer som att jag har sovit skitbra i flera veckor. I'm looking fresh and that's the biggest point of makeup in my opinion. Yes indeed. Tack så mycket för att ni kollade mina darlings och glöm inte att trycka på prenumerera, gilla den lilla klockan så ni inte missar när jag övergår från svenska till engelska och så att ni också kan bli en del av Darling Squad. Yes indeed, för det vill jag. Jag vill också ha min lilla squad så vi kan ta över YouTube tillsammans. Glöm inte bort att man får vara som man är när man inte blir som man skulle.